Josefin! Josefin! Josefin, vad är du? Det här är inte kul. Josefin? Kom hon aldrig igår eller? Jag ringer henne. Ja, hej Josefin, vad är du? Isdrottningen! Har hennes mobil? Har du tagit Josefin? Nej, nu är det krig. Åh nej. Jag vill inte till isdrottningen. Snälla isdrottningen. Ta inte mig. Jag drömde en så hemsk dröm. Det var om isdrottningen. Och det... Josefin! Josefin! Det är inte kul! Nej, det är på riktigt. Nej. Vågar jag svara? Josefin! Det var jag som skrek. Jag vet. Jag tror det är frukost. Just det, Linn! Vi måste rädda henne! Men gå upp då! Just det, det är jag som måste gå. Alltså, hej då! Gud! Josefin, jag går lite före. Vi har väldigt bra. Men skynda dig. Undrar hur Linn har det. Nej, jag vet inte. Jag kan inte ens tänka mig. Det borde vara väldigt jobbigt. Eller så hon och isdrottningen väldigt trevlig. Ja, man vet inte. Men Josefin, hur kom du dit? Jag har ju stått här hela tiden. Gick du bakvägen? Ja, men nu måste vi skynda oss. Här har du mat. Varför har de fången? För att de inte ska få tillbaka snön. För de måste rädda dig först. Du där! Kan du hjälpa mig ut? Nej, absolut inte. Det är för ishockeyns marker. Alla är rädda för henne. Nej, inte jag. Det borde du vara. Ingen går här förbi. Nej, varför skulle någon? Åh nej, jag pratar med mig själv. Jag håller på att bli tokig.